hädelse eller nytänk i Svenska kyrkan? Ja, i Masthuggskyrkan här i Göteborg pågår just nu en utställning utav ikonmålningar som prästen Mats Hermansson står bakom. Denna utställning påbörjades den 1 april och den pågår till den 27 maj. Dessa målningar kallar han för prästsändningsikoner eftersom att de är målade på en helt vanlig prästsändningsduk. Men det är egentligen själva motiven på dessa målningar som är anledningen till reportaget här på Sveriges Forum. Vissa av dessa målningar har minst sagt kontroversiella motiv. En av dem föreställer exempelvis Greta Thunberg, vilket indirekt kan tolkas som att hon blir helgonförklarad. Dessutom finns det flera stycken målningar med HBTQ-symboler i form av regnbågen. Och dessutom så finns det en målning som man kallar för Jesus i Auschwitz. Reportaget visar dels dessa ikonbilder, men det efterföljs också med flera stycken kortare intervjuer med folk om vad de anser om denna utställning. Men först vill jag påminna er om att kostnadsfritt prenumerera på kanalen. Och ni som vill göra ännu mer för att arbetet med Sveriges Forum ska kunna fortsätta får även gärna donera en slant via Swish. Nog om detta, nu går vi direkt till reportaget. Spontana reaktion angående detta nytänkande då, det vill säga om jag uttrycker mig försiktigt? Ja, men det väcker väl lite nyfikenhet, lite intresse, och jag tycker att ja, men det låter ganska spännande. Sen har jag inte sett då ikonmålningarna, men de verkar ju ändå göra sitt jobb som konst och väcka en debatt liksom. Ja, men jag skulle nog säga att jag blir väldigt sugen på att se dem nu. Men jag tänker, jag nämnde ju för dig att det fanns någon bild eller ikonmålning på Greta Thunberg. Mm. Och det innebär ju i praktiken att hon mer eller mindre blir helgonförklarad. Vad tänker du när du hör detta? Ja, jag skulle nog säga att det är nog lite att gå händelser i förväg att säga att hon blir helgonförklarad i och med en sån målning. Men ja, det väcker inte någon stark åsikt hos mig. Det är väl bra att det uppmärksammas även där liksom. I det forumet. Och sedan fanns det ju också bilder med HBTQ-symboler, den här regnbågs. Mm. Vad tänker du när du hör det i Svenska kyrkan? Ja, det tycker jag nog ändå är positivt, får jag säga. Jesus kändes ju som en inkluderande och ja, varm person. Så det är nog helt i sin ordning, tänker jag. Jättefint. Stort tack för att medverka i Sveriges Forum. Ja, absolut. Vad är din spontana reaktion om detta nytänkande, om jag uttrycker mig försiktigt? Jag tycker det är oerhört mäktigt faktiskt. Väldigt fina bilder och väldigt fint budskap. Speciellt med det här som just nu känns väldigt aktuellt. Eller kanske inte jätteaktuellt precis nu, men det är väl alltid aktuellt med Jesus i Auschwitz. Det var inte jättelänge sedan det var, förintelsens minnesdag och sådär. Så jag tycker det är väldigt fint faktiskt. Så du tycker att det är positivt det där utställningen? Verkligen, och väldigt trevligt att Masthuggskyrkan huserar de här fantastiska bilderna också. Vad är din spontana reaktion angående detta nytänkande, om jag uttrycker mig försiktigt? Ja, för det första har jag inte sett dem, men du beskriver dem och jag tänker att nytänkande är det ju ett större perspektiv, men vad heter hon, Olsson, som gjorde fotografierna i kyrkan? Det var ju över 10 år sedan, 15 kanske. Jag tycker att alla åsikter måste få komma fram.
Så du ställer dig kortfattat positivt till detta egentligen? Definitivt. Det är inte kränkande, det är bara ett sätt att beskriva sin verklighet. Ja, det jag vet, det kan jag bara säga att jag är helt positiv. Jag tänker väl överhuvudtaget att det är väldigt bra att kyrkan gör sådana saker. Jag tänker att kyrkan behöver bli, ibland är de väl öppna, men ibland de behöver bli mer öppna för hur människors liv ser ut idag. Ja. Så du tänker att det är bra att de speglar samhällsklimatet som det ser ut nu på 2020-talet, ja, eller? Ja, men precis. Och det som är, jag tänker att det här är, alltså Greta Thunberg, jag tänker att jag är en människa som strävar för att göra världen bättre. Jag tänker att det är väl i bästa fall det kyrkan gör också, tänker jag. Ja, men just att hon förekommer på en ikonmålning. Ja. Ja, det är väl, får man fundera på hur man ska se på helgon överhuvudtaget då. Vilken människa blir ett helgon och varför? Och det är väl i så fall att jag är, det kan man väl fundera på. Är det någon människa som är ett helgon liksom? Och varför inte i så fall Greta Thunberg? Jag har inget negativt att säga om det. Jag tycker det är lite roligt. Okej. Okay. Stort tack för att du medverkar i Sveriges Forum. Vad är din spontana reaktion angående denna något kontroversiella utställning? Jag har inga problem med det alls. Min åsikt får man tolka saker som man vill. Så du har ingen åsikt, varken positivt eller negativt egentligen? Jag har inte sett den, så jag kan inte säga något positivt. Men att den görs tycker jag inte är något negativt. Det är så, ja. Tycker du kanske att kyrkan skulle göra mer liknande grejer för att dra fler folk till kyrkan? Jag har ingen åsikt där heller, utan det är deras rum, känner jag. Så där de får göra vad de vill. Vad är din spontana åsikt angående detta? Det förekommer sådant i kyrkan. Min spontana åsikt kring det är att... Ja, du. Alltså det är svårt att ta sådana saker framför. Helgon har ju varit, om man tänker... Det har inte varit många de senaste. Vad är det? Moder Teresa, någon mer. Så jag tänker att det är ganska stort steg att ta någon som inte har blivit helgonförklarad och ser dem som ett helgon. Det är väl bara den tanken jag har. Mycket mer har jag nog faktiskt inte. Du syftar på det med Greta Thunberg, att hon är på en helgonbild där, eller ikonbild? Att de inte har helgonförklarat sen. Får väl vänta 100 år och se om det sker sen. Vad tänker de att förekommer HBTQ-symbol bland dessa ikonmålningar? Det är faktiskt ingen kommentar kring det. Jag bryr mig inte särskilt. Så, ja. Vad är din spontana åsikt när du hör om den här utställningen? De går väl lite för långt, den där konstnären eller vad det var. Och det var konstnären. Ja, det är en präst i Svenska kyrkan som har gjort de här ikonmålningarna. Och då är det ju bland annat är det en ikonbild på Greta Thunberg. Det finns bilder med HBTQ-symboler som den här regnbågen. Och det finns även en ikonbild på Jesus med rakat huvud och svartvitsrandiga kläder. Det står Jesus i Auschwitz. Jag tror jag vet vem den konstnären är, men jag vet inte riktigt. Det är en präst. Han heter, ska jag säga, Mats Hermansson heter den här prästen. Ja. Han är präst i Svenska kyrkan. Ja, han vill väl bevisa någonting. Jag känner inte till honom namnet, men han vill väl bevisa då att en sjuk sak som bara existerar i den prästens huvud, kan jag ju säga, tror jag. Så du är emot att de har sån utställning inne i Svenska kyrkan? Absolut, ja. Vad tycker du att kyrkan borde ägna sig åt istället, eller samhället att säga? Kyrkan borde värna om det verkligen svaga, det som är allra svaga, som går igenom i Jesu budskap, att tänka på dem som var små och fattiga på jorden och skänka pengar till dem. Nu för tiden ägnar det sig mest åt svammel och pladder, tycker jag. De pratar men gör ingenting. Det är så, ja. Då får du ha ett stort tack för att du medverkar i Sveriges Forum. Tackar. Vad är din spontana reaktion när du hör om den här utställningen? Ja, jag tycker väl att det verkar väl spännande. Jag tycker väl att man kan bryta lite mönster och så. Jag ser ingenting kontroversiellt med det egentligen.
Du tycker kanske till och med att ett sätt att, som kyrkan skulle jobba på för att dra till sig fler besökare och sådant i framtiden, att ha ett litet nytt tänk, eller? Ja, alltså jag har inte så mycket åsikt. Jag går inte i Svenska kyrkan mycket själv heller, så att, men för mig är det en icke-fråga egentligen, utan vill man göra så, så absolut. Vad är din spontana reaktion? Vad tänker du? Menar du att Greta... Greta Thunberg är på en av ikonmålningarna. Som en ikonmålning. Det är ett sätt att göra henne någon självmordaktig. Ja, man kan ja, tycka det. Jag skulle kunna tolka på det sättet. Ja. Vad tycker du om det? Jag tycker på det första att den ideologiska sätt att tänka religiös, det är någonting som jag och gillar, kan man säga. Vad är din spontana reaktion angående den här utställningen på Masthuggskyrkan? Min spontana reaktion, det är att jag inte har med det att göra, för jag är ateist och jag är inte med i Svenska kyrkan, och de får göra precis vad de vill där för mig. Vad har du för spontan reaktion på det här nytänkandet, om man uttrycker sig försiktigt? Ja, då kan jag säga så här att Masthuggskyrkan är fortfarande med i Svenska kyrkan. Ja, Thunberg, hon är en ung, duktig rebell. Men hon är styrd av någon propagandaministerie, morsan, farsan eller någonting då. Och sen kan man tänka, vadå? Ikoner? Det är ju fan katolikerna och ortodoxa kyrkan som målar ikoner. När fan börjar Svenska kyrkan att måla ikoner? Hallå, nu är jag inte riktigt med på tåget. Ja, det är alltså en präst i Svenska kyrkan som har gjort de här ikonmålningarna. Den andra frågan är ju att det även förekommer HBTQ-symboler, alltså regnbågen som symboliserar HBTQ-rörelsen, förekommer på flera stycken av de här ikonmålningarna. Ja, inga som helst problem med plater och bögar, så länge du inte rör mig. Nej, men tycker du att det hör hemma i Svenska kyrkan? Nej, det är egentligen det som är frågan. Jag vet inte, jag är inte så jävla kyrklig, men tolerans kan man ha, så. Det var det. Och sen den tredje var ju då Jesus i Auschwitz, som de kallar målningen. Den låter jävligt skum, alltså. Varför tycker du det? För det var judar och mördare. Och de, eller jag kan inte riktigt. Judarna var ju inte på Jesus, eller var de det? Ja, jag tar ingen åsikt i detta. Ja, jag vet inte, alltså. Det var egentligen... Ja, då var ju Jesus taskig mot judarna då. Ja, men du, i det stora hela så... Är du emot den här utställningen inne på kyrkan, kan man säga, med det här syftet? Jag tycker inte, alltså ytterst säger jag, jag tycker inte kyrkan ska vara politisk. Det var ju därför de skulle skilja sig från staten då. Det är inte konstigt att alla hoppar av, så får de inga pengar. Så, nej, inga jävla stolliga ärkebiskopar och grejer så. De ska fan med vara neutrala. Och nu har vi Masthuggskyrkan som pratar. Fan, vad uteliggare är som fryser. Öppna den för helvete då. Istället för att hålla på med en jävla flumutställning, tycker jag. Som ni såg i reportaget så var det lite blandade reaktioner. En hel del ställde sig faktiskt mycket positiva till den här utställningen med ikonbilderna. Något som i ärlighetens namn förvånade mig personligen. Jag trodde att detta var ett väldigt laddat ämne. Men troligtvis är det så att svenskar i allmänhet inte är så väldigt engagerade i kyrkan längre nu på 2020-talet. Och därför bryr man kanske inte sig så mycket vad som förekommer inom kyrkans verksamhet överhuvudtaget. Vad vet jag? Många är ju dessutom inte troende eller kallar sig för ateister. Men detta var ju ingen opinionsundersökning, utan bara intervjuer med ett fåtal människor. Sanningen kanske ser helt annorlunda ut ute i stugorna. Vad vet jag? Hur som helst, jag är väldigt nyfiken om vad du tycker. Kommentera gärna din åsikt om dessa ikonmålningar och om det hör hemma i Svenska kyrkan. Ja, detta var allt från Sveriges Forum för denna gången. Men vi har ständigt nya spännande reportage på gång. Så glöm inte att prenumerera på kanalen. Ge gärna en tumme upp till avsnittet och kommentera med din åsikt om innehållet med mera. Tipsa oss med idéer till kommande program och berätta för alla som du känner om Sveriges Forum. Du kan mejla dina idéer till tips@sverigesforum.se. Om du vill göra ännu mer för att arbetet med Sveriges Forum ska kunna fortsätta, så får du jättegärna även donera en slant via Swish. Stort tack för att du tittar på Sveriges Forum. På återseende!